Tjena, tjena, det är Kattis från Lilla Hus här. Kolla här, häng med in i vårt växthus. Kolla. Vad har nu de på gång här hos Lilla Hus? Ja. Man får ju akta, skjuterna lite här, det är lite sista bana. Men, till sist hittar man en guldklimp. Kolla här, så fint. Vänta, lite tag ska ni kolla. Lite muskler. Kolla, färskan så här blir det inte. Nu börjar vi plocka våra miljoner och säljer i butiken. Ha det bra, hejdå!